nästa år så kommer anvisningarna vara 40% högre än i år. Så bara som kortast, hur ska ni klara av det nästa år om ni inte ens klarade av det i år? Nej, vi säger ju det att det är viktigt att vi får till förändringar i plan- och bygglagen. Det är viktigt att vi får riktiga bostäder. Vi har tagit en mängd olika målsättningar för hur vi ska hantera det här i vår kommun. Och jag tror att det är viktigt för alla kommuner att se hur man bäst kan hantera den här situationen. Men det som är grunden i problemet är att regeringen måste åstadkomma förändringar. Vi måste hitta nya processer, nya sätt att hantera det. För att kommunerna kommer klara det här nästa år? Ja, för att man måste det, för att det är viktigt. Och precis de här sakerna som Adam säger idag, det sa man innan det stora flyktingmottagandet började i Sverige. Nämligen att många plan- och byggregler måste ändras så att vi kan bygga bostäder fortare. Så att det, nu säger man det i anslutning till flyktingar. Jag tycker det är lite osmakligt faktiskt att nu ska det byggas, men det ska byggas för flyktingar. Och man ser framför sig att det blir en kommunikation som inte leder åt rätt håll i min värld.